Hej på er och eh, välkomna till kursen. Jag tänkte bara ta en liten snabbis och eh, visa hur man gör för att eh, boka en handledningstid i kursen. Handledning är jättebra att ha för där kan man liksom bolla idéer och kolla om man är på rätt spår och ringa en vän helt enkelt. Så hur gör vi då för att boka in en handledningstid? Vi hoppar vidare till eh, canvas-sidan för kursen. Och trycker ute i, i listan här på kalender. Jag får ofta upp en, jag fick inte just nu, men jag får ofta upp en liten ruta om vilken kurs det gäller. Då trycker man in den kursen det gäller och så. ok knappen Nu vill jag ha handledning så jag trycker på knappen hitta möte. Där kom den rutan upp jag pratade om. Det är den kursen tillämpad webbutveckling som jag vill ha handledning i. Så jag trycker på ok knappen jag ser vilken som är idag därför att det är den dagen som har lite gråish bakgrund här. Men här ser jag till exempel den fjortonde verkar det finnas lediga tider. Jag ser vilka som är lediga för det där det står handledning. 13.40 passar mig strålande så jag trycker på den. Får upp en liten ruta där jag väljer, eh, och, ja, ser vilken dag det är och så där. Då. Jag noterar även vilken plats det är. Det här är länken på webbsidan som man har själva handledningen i. Man kan boka två stycken personer under varje 20 minuters slott. Det kan vara bra att veta. Sen så vi en ruta kommentarer. Här skriver jag lite grann eh, vad det är för någonting jag vill ha hjälp med. Eller om det är bara att jag ska prata om mig lite grann eller om jag är på rätt väg eller ja, lite grann vad det kan handla om så, så läraren vet vad det är för någonting man kan förvänta sig. Sen trycker jag på reservera knappen och eh, tiden är bokad. Kan ta stänga ner det där också. Så eh, på det sättet gör jag för att boka en eh, handledningstid i kursen. Det är 20 minuters slottar och två personer per slott. Och Handledningen är som sagt jättebra att ha. Det ger mig en bra riktning på om jag springer åt rätt håll och om jag springer för fort eller för långsamt. Så använd gärna handledningssidorna i kursen. Det var det jag ville visa. Tack för mig. Hej på er.